Jag heter Joakim Julin och jag är filmare. Jag filmar extremsport, skidåkning, skateboard och BMX. När jag inte filmar så jobbar jag i en förskoleklass som resurs, men drömmen är att få livnära sig på filmandet. Jag filmar en sport som heter jibbing, där man hoppar i stora hopp och åker på räcken på vintern. Och sen på sommarhalvåret så filmar jag skateboard och BMX. Jag inspireras mycket av naturfilmer och musikvideos. Jag filmar allting själv. Det som är viktigt när jag redigerar är att jag har bra naturbilder, musiken tajmar och det är en skön känsla i filmen. Relationen till dem jag filmar är väldigt tajt. Av åkarna så behövs det en bra stil och en bra attityd. Det tycker jag är viktigast. Det som fick mig att bli intresserad av att filma extremsport var att vi levde lite på gränsen till det farliga. Fan vad tur jag hade, jag bara höll upp den båda gångerna. När man videoredigerar så är det jätteviktigt att ha en dator med bra prestanda. PC:n är min trogne vän. Jag har med mig den på resor, jag redigerar film på den, uppdaterar mig i Facebook, Twitter och blogg. Just nu är min inspirationskälla surffilmer. Jag tror att det är friheten som en surfare har, det är den känslan jag vill komma åt. Vägen till där jag är idag har varit en upp- och nedgång. Jag har varit högt upp och lågt nere, men nu är jag högt upp.